Hallå presterare och välkomna ska ni vara till avsnitt 147. Yes! Undrar om det hänt tror. Nej, jag ska inte ta den resten. Idag så har vi ett väldigt avslappnat avsnitt. Vi är ute i god tid. Ja, det är vi faktiskt. Fantastiskt god tid med avsnittet. Det är flera dagar. Vi ska med spela in ett till efter det här. Så vi ska vara ganska så modesta och se till att bibehålla vår energi. Det kommer vara vårt mest buffrade avsnitt på länge. Men skitsamma, det här vill inte du lyssna på ändå. Vi presenterade oss i förra avsnittet, så det gör vi inte den här gången. Utan nu kan vi direkt gå in och berätta att vi ska diskutera massage, återhämtningsstrategier, aktiv återhämtning, kryoterapi och mycket annat sånt där mysigt helt enkelt. Ja, men precis. Vi ska snacka återhämtning framförallt. För det har kommit ut en liten ny studie på detta. Som sammanställde en jäkla massa artiklar. Vad hade vi här nu? 99 studier. Nej, 1693 studier kollades på. Varav 99 utav dem valdes ut. Och så har de fått fram då 1500 individer. Och vad man har tittat på är helt enkelt vad som är effektivast ur återhämtningssynpunkt efter aktivitet. Ja, och då var det 6 timmar efter och 12, 24, 48 timmar och så vidare. Ja, alltså det här var ju egentligen en systematisk review, vilket gör att man systematiskt har några inklusionskriterier där man tittar på man just de här grejerna då, och då hade de typ ja, men åldern var människor 18 till 60 år. De ska vara tränare och otränare. Det var ganska brett inklusionskriteriet. Vi tittar på alla människor. Ja. Men studier som var med typ gott och blandat folk och människor inom de här kriterierna. Och de ska ha jämfört olika återhämtningsstrategier. Och däribland så var det då stretching, massage, elstimulering, kompressionskläder, olika isbad, vattenbad, sån här kontrastbad, du hoppar mellan varmt och kallt vatten, och sån här iskylkammare där man går in och typ, det är ganska ovanligt i Sverige, men du typ går in i en kammare som är typ minus 90 eller 100 grader eller typ minus 140 grader liksom. Precis. Och så blir musklerna sjukt snabbt nedkylda. Känns lite mer typ så här amerikansk fotbollaktig grej, men ja. Men ändå liksom, men det är ändå en återhämtningstyp. Och någonting jag väl ändå vill liksom så här, inte flagga för på en gång, men ändå liksom stata på en gång. Och det är att jag älskar att titta på den här typen av studier där de har inklusionskriterier och faktiskt gräver i metod, urvalet utav människor. Liksom, ja, men sammanställer data. För alltså det är... Om jag hade varit helt utomstående och inte suttit och grävt artiklar kring prestation, återhämtning, nutrition och liksom träningseffekt och alltihopa hela tiden, så hade jag nog känt mig otroligt förvirrad, tror jag. Mm. För på sociala medier och i vår kompiskrets eller liksom i de forumen vi hänger, så är det så mycket det funkar för mig. Ja, men du måste ha de här kompressionsstrumporna. Ja, men du måste bara ta massagen. Och inte bara massage, alltså det är en viss person som masserar som är så grym på återhämtningen. Ja, men kallbad, det vet väl alla att det funkar. Det gjorde man på 80-talet. Och så vidare, och så vidare. Vi har så mycket runt oss som bara skriker vad som är bäst. Och när någon får ett mothugg så hör man, ja, men det funkar för mig. Så idag så är det en anti, det funkar för mig-artikel. Och då ska vi gräva i, vad funkar? Precis. Och det är kul. Den här, tyvärr kan vi ju som en sån här artikel, vi kan inte säga exakt så här mycket massage behöver du, eller så här ska du inte stretcha, eller den här kompressions, utan det här är ju inte typ, det är inte en specifik klinisk studie som säger att den här massagetiden är den bästa. Nu har vi precis pumpat upp dem och så sänker de. Ja, för att det är en sån här studie som de inte förväntar sig att få svaret det här, exakt så här mycket massage. Nu stänger de av podden. Nej, synd om er, ni kommer missa min vackra röst så här länge. Nej, men Tommy har helt rätt. Alltså, det är precis som Tommy säger liksom, så kommer inte studien att säga liksom att den här effekten är bäst liksom. Men vi kan däremot säga liksom att de har tittat på stretching, massage och stretching, elstimulering, kompressionskläder, vattenbad, isbad, kylkammare och kontrastbad. De har kollat på alla de här grejerna, men man har inte mätt prestation. Nej, och det är ju ett synd i sig. Alltså du... Ja, så vad har de mätt egentligen? Vad har varit mätpunkten för vad har varit bra återhämtad individ? Alltså vad har en bra återhämtad individ?
de har haft fyra snygga markörer som de har då segmenterat fram här då. Och då är det studier som tittar på DOMS, vilket är typ träningsverk, med ett finare namn. Muskelskador, vilket är typ, och DOMS då i det här träningsverk, det är oftast ett subjektivt mått, alltså hur mycket träningsverk har du. Samma sak med upplevd muskeltrötthet, fatig då, det är också, de här två är typ, ja men så här ont har jag och så här mycket trötthet känner jag. Sen finns det då två stycken mer blod eller mer objektiva markörer där man faktiskt har mätt i blodet olika markörer för inflammation och muskelskada. Och de har också varit med då. Kvantitativa liksom parametrar kan man säga. Mm. Ja, och det här är bra markörer. Alltså definitivt, men det är fortfarande markörer. Mm. Det ska vi också ta för vad det är liksom. Så, men vi gräver oss ner. Vi går vidare. De har en liten fin studie, en liten fin liksom urvalskriterieprocess. Men den kommer ingen läsa. Den kommer men ingen läsa. Men den är nog kul liksom. Jag tycker, om såna här träd. Tycker det är kul, kul med statistik. Och det var en fin bild och den fyllde ut fint i artikeln där. Mm, det ser ut som att du har lagt mycket mer tid på artikeln än haft en sån där. Ja, exakt. Man lägger in så. Det är skitbra. Ja. Resultatet. Det var faktiskt två stycken fina figurer här som kommer att förklara ganska så bra här nu. Utav alla de här metoderna för återhämtning, vad verkar vara mest optimalt för de allra flesta? Det är massagen som vinner. Alltså, nej. Jo, massagen, alltså i princip om återhämtningen ska vara snabb, alltså du vill vara så fräsch som möjligt inom 6 timmar, inom 24 timmar, inom 48 timmar, typ fram till dess, så verkar massage direkt efter aktivitet vara det som liksom leder till för bäst återhämtning, eller snabbast återhämtning, eller mest bäst känsla av att du återhämtar. Vad pigg jag är. Eller ja, precis. Men precis. Ja. Den skönaste känslan att jag kan, jag är inte längre sliten från det jag har gjort. Mm. Det var ett fint uttryck. Ja. Vad är däremot, inte sämst, men hur många har hört det här? Liksom så här? Hur många har hört att man faktiskt ska jogga ner, till exempel? Mm. Ja, den som är, det här är lite så här, läs artikeln för att se alla detaljerna, men den som är sämst vid punkten 24 timmar efter, när det handlar om hur fräsch jag känner mig, där är aktiv återhämtning sämst. För där är du till och med lite så här mer sliten än vad du är till exempel vid massage. Men det är nog förmodligen också för att du faktiskt har rört på dig, och därmed så är musklerna inte lika återhämtade. Alltså du har ju, om du har sprungit en maraton och du precis har gått i mål och sen så varvar du ner i 20 minuter efter maran, då kommer du ju slita på musklerna mer än om du bara lägger dig på massagebänk och blir knådad i 15 minuter. Sen tar du någonting att äta och så mår du bra. Mm. Så det är, och sen är frågan om det är här själva återhämtningen i sig som gör det. Eller om det är det faktum att du faktiskt fortsätter att slita på muskeln. Eller att det faktum att du kanske inte får tid att äta direkt efteråt. Vilket de med massagegruppen får då. Det kan vara lite andra faktorer också. Men i det stora breda perspektivet som den här studien säger, så är det liksom, ja, men massage verkar vara vettigare. Mm, just på faktorn trötthet. Och i mångt och mycket, om man tittar på de här active recovery, compression garment, immersion, contrast water och allt det här, så är massage ju den som du har en stor venöst återflöde i, men liksom som man masserar muskeln, men du har ingen aktiv muskelkontraktion. Nej, precis. Alltså du per automatik, alltså du slappnar ju av. Det kostar ju ingen aktiv energi att bli masserad. Det förbrukar inte glykogen. Nej. Det sliter inte på muskeln för att du aktivt, eller på ditt nervsystem för att du tvingar muskeln att röra på sig. Nej. Utan du ligger där, du har betalt någon 100 spänn när du kostar med sån här aktiv återhämtningsmassage. Och så ligger du och blir knådad i mellan 5 och 15 minuter, beroende på vad det kostar. Nu tycker jag att vi ska köpa lite aktier i någon form av massagestudio här nu. Ja, det kan vi nästan göra. Amen. Det hör ju, nu kommer vi, när vi släpper det här så kommer aktierna att bli massvis med värda. Men ska man säga någonting, så är det väl typ så här att om du har de här pengarna över, om det nu inte ingår i biljetten, jag tror Ironman, så ingår väl typ någon form av massage. Men då har du förvisso betalt typ 5000 spänn i startavgift. Ja, det kanske det gör. Ja, men det är på Expo, vet jag, förra året, det fanns en massagetält. Folk sprang in och det kanske kostade, jag vet inte. Men alltså, om det ingår, utnyttja det. Om det inte ingår och det kostar kanske, ja, men en hundring, och du ska göra någonting annat kul inom ett par dygn, gör det också. Oh. Har du en veckas återhämtning på dig, shit the same. Sen ska man också tänka det att, alltså, om någonting, det här är bara liksom olika typer utav alltså,
åtgärder efteråt. Lägger vi på filtret att alltså, få i sig energi så fort som möjligt. Kolhydrater, få i sig protein, få i sig vätska, liksom försöka lyfta plasmavolymerna. Det kommer ju addera till faktumet att du liksom kommer snabbt påskynda återhämtningen. Det är utanför den här studien. Så det får man inte. Där har vi flera andra bra artiklar. Optimal återhämtning och liknande. Vi kanske försöker rekommendera sånt där. Det är ju snyggt att kunna säga typ, lyssna på det här avsnittet. Men jag kommer inte ihåg vilket avsnitt där vi pratade om återhämtning senast. Men det var förmodligen någon typ så här för sjukt länge sedan säkerligen. Nej, men det var inte så länge sedan, tror jag. Vi har haft 147 avsnitt nu, det är helt galet. Alltså jag typ så här, men jag för mig var typ någon gång så här runt alkoholåterhämtning var avsnitt 51. Ja, men den är också ganska relevant här. Så alkoholåterhämtning, den kan ni kolla på. Ja. Sen har vi, nej men det, jag tror att det är mer nyligen, vet du? Ja, det är ännu mer nyligen. Ja, för tusan. Så att var inte blyg nu. Körsbär, ja det var det också. Jajamän. Körsbäråterhämtning, avsnitt 61. Jajamän. Den kan också ta och lyssna på. Den är väldigt bra. Och vad kan den sista ha varit? Det var typ nutritionell återhämtning. Alltså, ja, men den heter en optimal återhämtning, tror jag. Optimal återhämtning, ja, givetvis. Ajme. Optimal sportdryck, nej. Det är fel. Det är fortfarande opti-opti. Ja, visst det. Men det här ska vi inte stå och googla igenom, för det sök på återhämtning. Du är nästan klar. Ja, men vi är på 90. Ja, visst. Pre-cooling, protein och prestationer, kramp. Erik Holmberg, den stackaren, han har varit med här ett par gånger. Ja. Nej, en gång. Foam rolling har vi diskuterat. Åh jävlar, vårt jubileumsavsnitt. Inte, är det optimal nutrition? Nej, det var något annat. Sömnbrist. Tröskel och järnbrist och motivation och Björn Rydvall, den stackaren. Håll och kreatin och planeringar och Robin Bryntesson har också varit med på ett hörn här. Det är när som helst nu. Om vi fortsätter uppvärmning, nu måste det vara fan vara nära här nu. Ja, men det är det. Energi under rumlopp. Under långlopp minnas. Vatt och kalorier, aktiv vila, FODMAP, koffein, intensitet, muskelmattning. Nej Simon, nu är vi snart tillbaka här. Om det inte var typ för någon vecka sedan bara. Nej, det var fan. Okej då, jag hade fel. Men det kan hända, det kan hända den bästa. Vi har en som heter optimal återhämtning, ni får kolla på den. Men i alla fall, om vi fortsätter ner här nu. Ja, om vi gör ett annat kul istället än bara scrolla igenom alla våra andra gamla avsnitt. Ja, på lite andra markörer. Man kan mäta kreatinkinas, man kan mäta, vad är IL-6? Interleukin 6, det är en markör som säger typ hur mycket inflammation du har i muskeln, eller i kroppen systemiskt. Okej. Okay. Och så har vi kreatinfosfat också. Det här är som en sån här biogubbe. Hashtag, glöm inte stänga av ljudet på telefonen. Så. Ja. Det är så. Ja, men precis. Massage verkar vara positivt i alla fall. Där har vi liksom själva essensen utav vad som fungerar utöver nutrition och liknande grejer liksom. Så, är det något du inte ska göra så var det väl stretching. Nej, det verkar dumt. För det verkar öka muskelslitaget. Och det är ju inte jätteologiskt. Jag menar, om du kommer i mål, du har kört en sjukt bra sprint i långloppskuppen på skidor. Du bara drar i mål och så, nu är musklerna slitna. Finns det någonting som kanske gör att de blir mindre slitna? Är det förmodligen inte stretching. Nej, men det är väl ganska få egentligen idag som stretchar för återhämtningen. Ja, nej, jag tror det liksom. Det ändå, stretching tycker jag har fått, inte dålig kritik, men det är ändå liksom så här lite grann avdramatiserad. Nu är det hyfsat känt i alla fall att du ska inte stretcha inför prestation. Lite dynamiska rörelser ska du göra liksom, lite, alltså jogga lite igen, hoppa lite igen liksom, alltså du är ballistiska rörelser, men du ska inte ställa dig och sträcka. Så här passiv eller... Ja, men precis liksom. Ja. Det känns som att det är som att det håller på att gå in här nu, att stretching har funktion, men kanske inte en generell sträck i muskeln, vad du än ska göra liksom, inför sträcker den, efteråt sträcker den. Nu börjar man ändå liksom så här, titta på stretching lite mer ur ett större perspektiv. Vad är syftet? Typ. Jag tycker det är kul. Och är det någonting annat du inte ska göra här vad gäller kreatinkinas, vilket är markören för muskelskada, så är det väl... var det någonting mer... aktiv återhämtning och direkt efteråt. Ja, det är väl de här två. Där du typ på något vis fortsätter dra och slita i muskeln. Båda de två är väl inte bra för att din muskel ska vara återhämtad på ett mer mekaniskt plan. Vad gäller inflammationer och sånt där i muskeln så kan du väl egentligen
det mesta förbättrar återhämtningen vad gäller både massage, lite återhämtning. Alltså det mesta som håller igång blodflödet gör också att din muskel kommer rent så här inflammationsmässigt komma tillbaka snabbare. Precis. Inklusive då återhämtning, eller så här compression garment, vad heter det? Kompressionskläder, ganska direkt efter. Funkar faktiskt ganska vettigt. Alltså? Mm. Alltså compression garment. Ja just det, alltså man kan vara lite förminskade. Spännande. Mm. Så att kompressionskläder ökar inte prestationen. Men det finns en podd även med... Ja, det är, men då pratar vi mer om att kompressionskläder fungerar. Eller den studien tittar mer på att det fungerar mer som alltså under resor typ. Ja, men hjälper precis. Hjälper det alltså, återflödet när du sitter still mer. Att liksom att, ja. När kroppens återflöde är ganska dåligt. Mm. Så kompressionskläder också... Möjligtvis vid återhämtning. Men det är också en sån här liten effekt. Men det är samma egentligen med massagen. Det är små effekter här och där. Jag tycker så här, eller tycker. Alltså när vi ser till våran artikel om nutrition och sånt. Så har den mer effekt på återhämtningen. Ja. Vad gäller att du snabbt ska få in kolhydrater, protein. Och att du faktiskt ska sova efteråt. Vilket också är en faktor i sig. Och du ska sluta vara uppstressad. Du ska men ta det lugnt. Sitta i soffan och chilla. Ja, precis. Och käka liksom ordentlig måltid efteråt eller dricka en återhämtningsdryck eller bara liksom restaurera kroppen och återfå den i samma status som den var inför. Alltså allt det här ger mer än lite massage, lite aktiv återhämtning eller kanske möjligtvis hoppa mellan varmt och kallt vatten eller ta på mig mina kompressionsstrumpor. Hoppa men de mellan... här, de tillför lite dem också. Ja, precis, precis. Ja, nu har ni fått en liten genomgång av det här. Så... Ja, det... Smack, smack, smack. Ja, men jag tror det är. Vi hade lite frågor också. Ska vi ta dem? Ska vi se här. Vi har ju frågan som kom in på hemsidan där. Men vi har också frågan på... Ska vi ta den? Nej, ja, den kom på videon den här om nutritionen för en Ironman. Mm. Så summering av artikeln är, ska du göra någonting efteråt via något återhämtningsverktyg? Använd massage. Ja, precis. Eller något av de andra. Nej, men framförallt massage. Framförallt massage liksom. Det andra verkar ha ganska liten evidens. Vi har en fråga här nu då. Yes. Har en för detta elitaktiv människa, typ någon som hållit på för sig 15-20 år sedan, är lättare att komma tillbaka i form? Eller kunna bli så här, men jag var typ sjukt mycket elit, men nu 15 år senare så ska jag göra en satsning igen. Kommer den här personen ha lättare för att prestera ett typ topp 5 resultat i sin age group då? Än en som aldrig har varit elitaktiv. Alltså, här, men ändå hållit igång lite. Här skulle jag vilja liksom lägga in... Får jag ta den? Eller för ja. Nu har jag ställt frågan så nu kan du ju köra svaret. Mm, för det här tycker jag är jätteintressant. Alltså. Det här är en vanlig fråga. Och alltså, du kan leva på gamla meriter. Men det finns en gräns på hur länge man kan leva på gamla meriter. Sorry. Men det finns två saker som ändå lever kvar bortsett från en gammal liksom, muskelcell. Alltså, har du varit väldigt stark, låt oss säga vid 20 års ålder, går du tillbaka och ska gå in i gymmet vid 25 så kommer du ha muskelceller kvar från detta så du kan rekrytera. Men har du varit stark vid 20 och sen kommer du tillbaka vid 45, ja men det är preskriberat. Då finns det nog i stort sett ingenting kvar. Däremot så finns det... en förståelse för rörelse. Du har en teknisk fallenhet och gjort innan liksom. Har du varit cyklist, har du varit löpare så kommer du på en hög nivå så kommer du att veta hur rörelsen känns. Alltså du kommer komma in i det ganska fort. Och sen har vi en aspekt till som jag tror väldigt många missar. Och det är att om man var duktig tidigare i unga år, då hade man en genetisk fallenhet för det. Mm. Om en sån människa börjar i sen ålder så kommer inte genetiken att vara sämre. Nej, alltså, du har fortfarande, ja, fortfarande samma genetik liksom. Jag menar, det finns vissa människor som aldrig varit aktiva som unga och sen så börjar de som gamla och sen så blir de väldigt duktiga väldigt fort. Men de som har varit duktiga som ung och har ett långt gap till det att med äldre och lyckas igen, då säger man att men det är för att de har varit duktiga som unga. Men det behöver inte vara det. Det kan vara så att de faktiskt bara är genetiskt begåvade. Och vi tycker om det vi är bra på. Så ja, då har definitivt effekt. Men jag ska säga, är det 20 år senare så tror jag nog inte den gamla träningsstatusen man kan använda sig av. Utan mer teknisk fallenhet, genetiken som finns där.
Sådana faktorer tror jag spelar större roll. Mm. Det är inte så helt enkelt att det är inte svaret att ja, men du kan bara bygga x antal blodkärl eller mitokondrier och det har de så sjukt mycket effekt av så många år efteråt. Nej. Det är inte det som är den stora grejen, utan det är mer alla de här andra faktorerna totalt sett då. Ja, håller du med? Ja, men det ska jag också göra. Jag ska också vilja slänga in fettfaktorn. I princip i yngre år, eller fram till pubertet om vi till, det är då vi skapar vår mängd fettceller i kroppen. Sen när vi har typ växt upp så har vi ett visst givet antal fettceller, mer eller mindre. De kan egentligen bara fyllas eller tömmas. Och också en ung person då som har varit väldigt duktig, tränat länge och blivit elit. Det vill säga du har faktiskt hållit på att träna sedan du var typ 10. För du blir kanske inte elit om du börjar träna först när du är 35. För tåget har gått, tyvärr. Utan de här också har hållit sig ganska lean, de har haft en bra kroppskomposition, de har haft mycket muskelmassa med sig och inte så mycket onödiga fettceller. Vilket gör att de också kanske är mer i bättre form, kanske håller sig lite mer lean resten av livet under de här 15-20 åren. Och är egentligen i bättre status också mer kroppskompositionsmässigt. Inte alla gånger, men jag håller med. Absolut. Nej, men så jag sett... om vi ser det studiemässigt, om ja, vi ser typ på populationsnivå, så är en sån här person troligtvis bättre, mer bättre kittad för att vara göra en ny satsning när han är 45 i en age group. Ja. För att den har varit elit och haft en bra form under en större del av livet. Men det är ändå förvånande så att många riktigt duktiga människor som har blivit alltså, köttbullar. Jag tycker det är lite fascinerande att de verkligen, men nu är det inte kul att springa längre så man. Jag kommer ihåg hon ryssen som föreläste för oss i Halmstad under studietiden. Hon med psykologin? Ja, alltså nej, men de här som typ, ja, men, jo det var det ju, exakt. Ja. Det här med de som är elit, slutar träna och hur många som får psykologiska problem. Just det. För att då man blir typ så här, vem är jag egentligen? Ja, det var alltså, identitetskrisgrejen liksom. Identitetskrisgrejen, ja, när du slutar vara elitaktiv. Just det. Så att det är ju inte ovanligt om man ser typ elitaktiva som faktiskt, ja, men de måste triskas med sitt huvud också, för de tappar en del av sitt jag. Mm. När man sen, och så vet man inte riktigt vad man ska göra och så hoppar man runt lite fram och tillbaka och det är mycket emotionella grejer, det är mycket Facebook-inlägg som är arga, ledsna och vad ska jag... ja. Sidospår i alla fall, men den faktorn finns också med i det hela. Mm. Ja, precis. En tjock skalle. Men för att svara på den här frågan då, en före detta elitaktiv 15-20 år senare kommer förmodligen Piska skiten ur dig ändå, ja. Amen. Utan många anledningar, men troligtvis inte för att han har tränat för länge sedan. Mm. Inte bara i alla fall. Men du kan inte dra fram det kortet i alla lägen och säga, men du har varit elit, därför kommer du vara garanterat bättre än jag. Men du skulle kunna dra fram det kortet från någon som har varit, som blir väldigt duktig i gammal ålder, och så säga så här liksom, ha, du, tåget gick. Tänk vad bra du har varit ifall du har gjort för länge sedan liksom. Men du, nu skulle du ha tänkt till lite grann. Jag gick du miste om en vinst i kona. Ja, nej, det var elakt sagt. Jag fick också, ska jag ta den här, ska vi ta den i nästa podd? Jag fick en fråga på ett mail också. Nej, men vi tar den nu, jag tycker att det är skoj. Det kan vi ju se här i ett arkiv. En grabb här som skickar in en jättelång fråga. Åh, herregud. Vill höra era synpunkter. Han vann sin age group i SM i 100 km löpning. Nej, men kul. Ja. Han gick och knäckte, vann åldersklassen 55-59 år. Alltså, nu vet ju alla vem det här är. Ja, just det. Men han har tjej sagt åt oss att det är okej om ni tar upp det här i trevliga podd. Ja. Ah, nu... Så han har gett oss vårt godkännande här då. Så nu är GDPR helt... okej. Ja, ja. Mm. Men han bad oss liksom så här, ni kan ju gärna svara i podden om ni vill. Men så har han gett världens typ grej här då, att han exakt så här mycket energi konsumerade personen. Mm. Ska vi köra igenom det här då? Så ja, kan vi ju se. Han vill veta om det här var ett bra upplägg. Ja. Så inför då SM 100 km i age group 55-59 som personen i sig vann genom att springa in i mål på 10 timmar och 19 minuter. Ja. Det är bara det, ganska imponerande. Om du seriöst, du håller typ, vad blir det, tempo 6, 10, ja, tempo det någonstans sånt. I 10 mil. Personen här då, kan vi lika väl berätta, han heter Thomas också, för det kan ni lika väl googla fram. Han körde en frukost, sen körde han två intentshot 45 minuter innan start, vilket gör att han fick i sig 250 milligram koffein. Där. Sen drack han då under SM i 100 km så serveras det sportdryck på stationerna, vilket var Umara sportdryck. Han drack 38 sådana muggar.
Han drack 19 muggar rent vatten. Han drack, drog i sig 19 gel. Holy crap. Jajamän. 15 stycken svart vinbär, vilket är 30 milligram koffein i varje. Så det blir 30 gram kolhydrater i varje. 450 milligram koffein typ då. Och så drog han i sig 4 salttabletter. Och jag gjorde en snabb kuckeluring på det här. Och klurade ut att han fick i sig 910 gram kolhydrater. Under det här loppet, alltså 88 gram kolhydrater i timman låg han på. Mycket vilket bra är jobbat. Typ sjukt opti. Alltså överlag så är rekommendationen att vid så här långa durationer så ska du sikta på ungefär 90 gram kolhydrater i timman. Han låg på 88 gram. Ja, jättefint. Sjukt skillad. Han fick i sig 900 milliliter vätska i timman. Oj. Så en väldigt bra vätskeplan också totalt sett. Ja, verkligen. Så att han, givetvis den här personen har faktiskt, han ringde mig typ, vet jag faktiskt, han ringde och bett om lite råd och han har fått lite hjälp och sånt där, men han hade en sjukt bra plan. Kul! Alltså han har tänkt till. Ja. 90 gram kolhydrat i timman, 900 milliliter vätska i timman och han körde liksom det rätt igenom, jämnt utspritt under 10 mils distans, lite hela tiden och han gick och vann också. Mm. Okej, och det är ju inte bara nutritionen som gör att det här funkar, men det här är en stor del till att faktiskt ja, kroppen väldigt, funkar att springa i 10 mil. Det är väldigt kul faktiskt att se någon som är så pass beräknande och faktiskt inför loppet också. Det, jag har hjälpt en hel del människor som är beräknande under tävlingsloppet men inte har tränat på det. Och det kan alltid bli lite spännande. Och han sa typ, han kissade ett par gånger i början av loppet men magen höll, inga konstigheter. Energin går väl lite så här, alltså den mentala, man kan ha både toppar och dalar överlag under så här långa distanser. Men allting funkade. Så han undrar liksom om hans plan var ett bra upplägg. Och jag svarade han på mail att det var ett väldigt bra upplägg. Oh. Och nu kan vi också berätta i podden att det var ett väldigt bra upplägg. Ja, absolut, absolut. Möjligtvis att han kunde ta i sig lite mer mineral om det är så att han liksom kände att han började kissa för mycket. I början där, ja. Ja, men precis liksom. För det känns att han var nog troligtvis lite uppvätskad och sen så pissade han mindre i slutet. Mm. Och då är det nog mer liksom att vätskan som han intog liksom nyttjades i liksom kyleffekten. Men det är väldigt många som gör det under, och det är inte rädsla, men man försöker liksom att vätska upp sig lite grann för att man ska hålla på länge liksom. Man vet om att det kanske kommer vara varmt, för att vara varmt på SM också för mig. Och under de här intensiva, det här är ju inte sådana intensiva pulsen ligger högt, för nej. Då har du ju ett system som gör att du kanske inte kissar för att du ligger så högt i puls och du är ett ganska stressat system, men nu gör du ganska lågintensivt över lång tid. Precis. Men jag har hjälpt människor som ska köra liksom 12 timmars prestationer och sen så är liksom, typ en Ironman. Ta Andreas till exempel, när jag hjälpte honom i Alperna, det var ett par veckor sedan, någon månad sedan ungefär. Alltså han behövde inte pissa en enda gång. En gång gjorde han det faktiskt, en gång pissade, men efter väl målgången när han skulle göra själva dopingtestet, jag tror det tog 3 liter och 4 timmar innan han kunde liksom klämma fram något piss. Då sa jag alltså, men det är själva definitionen att du var nog lite uttorkad, hur du min herre. Så det här är något vi ska tänka till i framtiden, att försöka få i oss lite mer vätska. Han var lite för torr liksom. Jag sprang jämte honom, jag svettades som var hjälplöpare, men han svettades ingenting, men hade hållit på i 10-12 timmar, så han borde varit han hade en högre muskulär ansträngning än vad jag hade. Så att det fanns inte lika mycket att kunna kyla ner kroppen, så jag hällde vatten på honom istället. Men konceptet är i alla fall att, så där kanske nu skulle vilja titta någonting möjligtvis liksom. Kanske dra ner på vätskan inför start, så att han liksom är lite mer i balans och inte uppvätskad, och kanske lite mer mineraler från start. Nu vet jag inte vad det var för temperatur här under SM-veckan. Jo, men det var varmt och fint. Eller ja, som nu liksom, 25 plus liksom. Men han då som drog i sig lite drygt 9 deciliter vätska i timman. Ja. Nu ska vi se här. Han fick i sig 9,5 liter vätska på 10 timmar, vilket var typ så här 9,1 deciliter vätska i timman. Mm. Han kanske hade kunnat dra ner vätskeintaget lite i början och så lägga på kanske lite senare, eller överlag kanske lägga sig på 8,5 deciliter vätska i timman eller något. Ja, någonstans. Ja, möjligtvis liksom, men det är lätt att vara retroperspektiv också liksom. Han vann ju. Ja, men precis. Men det här var ju alldeles utmärkt. Det räckte mer än väl för att. Ja, men tar vi Elof till exempel. Ja, men tar vi Elof till exempel, bara för att fortsätta den här liksom grejen. När han vann Wings for Life och sprang 75 km, då sprang han i 3:50 fart första 6,5 milen tror jag. Och sen så liksom blev det motvind som började bara sjunga om det, och blev det, ja, så han kom 75 km i alla fall. Men under den perioden så sprang han och pissade 3 gånger.
Ja, just han kissar i löpande fart. Ja, han sprang och pissade. Det får man ju inte göra i många tävlingar. Nej, nej, men precis. Liksom, så att, men som ultralöpare så får man väl... Då går ja, man, han får. Eller han fick där. Ja, ja, men precis. Liksom, det var bara liksom vinkla bort kameran ett par sekunder. Liksom. Men det är många som... Eliten, om man inte bryr sig så är det bra att kunna hålla den... Alltså kunna liksom sköta sina behov i farten givetvis. Mm. För att liksom... Att, hellre att du är, behöver pissa än att du är torr. Mm. Ja, absolut. Så att det behöver inte negativt. Det kanske bara att det tar lite tid ifall man inte vill nödvändigtvis springa och pissa ner sig. Det låter som en liten äcklig podd, om man säger så. Ja, nej, men det... Jag hade definitivt gjort det. Kanske och är inte... du en idrott där det är godkänt att göra det och det inte är typ som en Ironman eller ett cykellopp, där får du kanske inte liksom kissa i klungan. Det är väl ganska det hade varit jätte... Men jag tror det, eller är det? Jag tror på Ironman så får du inte kissa. Alltså under tävlingen. Utan jag tror det är en... Om någon sån här kapten människa ser dig så är det ett rött kort på det. Är det så? Ja, jag tror faktiskt det är förbjudet att kissa under tävlingen i farten. Ja, jag har ingen aning. I didn't know. Kanske av vissa hygieniska skäl. Säkerligen. Den kan ju skvätta upp lite äckligt. Men det var de frågorna vi hade. Ja, det var det. Så vi tackar för det här avsnittet. Avsnitt 147 är klart. 148 kommer om en vecka. Så... Ta hand om er. Ja, sprid på det fram till dess och hörs igen om en vecka. Hej då, gott folk.